Gafapollen är på Myggvallen, division 3, mellersta Norrland. Serånger kommer hit och spelar 2-2 mot hemmalaget Fränsta. Gustav Lindgren, du kvitterar för Serånger. Hur gick det till? Ja, ja, det var ju egentligen så att vi vann bollen ganska högt upp på banan och så skulle jag slå ett inlägg som hade turen att gå i mål, helt enkelt. Jag vet inte om målvaktstabbe kanske. Och jag tyckte det där var meningen, tänkte jag. Ja. Skottklubb där. Ja. Ja. Och sen gör Kalfa Kaigo 2-1. Ja, och du ska också få berätta om målet. Du har gjort några stycken i år. Ja. Jag minns inte riktigt så mycket, men jag fick bara en lång boll fast på marken och sprang förbi backlinjen. Satt den i högra hörnet, längst ner. Och då trodde du att du hade satt segermålet? Ja. Det tror jag faktiskt. Men Fränsta kommer ikapp till 2-2. Sen jagar ni båda ett segermål. Fränsta kanske närmast när de får ett mål borten för offside. Och ni hade någon bränning på slutet där ni sköt över. Jag vet inte vem det var. Det var för långt håll från mig. Så att, vad säger du efter 2-2? Vad säger ni efter 2-2-matchen? Var det rättvist? Ja, det ska jag väl ändå säga att de gör en bra insats precis som vi gör, men ja, det var lite upp och ner, om jag ska vara ärlig. Det var en hel del kamp och bra tempo, och men det var lite att passningsspelet blev lidande av tempot. Ja. Och så är det härligt att spela på riktigt gräs, va? Ja, precis. Ja, ja, men vi gratulerar till en pinne i alla fall. Och ni går fortfarande bra i toppen på serien, så vi får se hur långt det räcker. Tack, Kalfa Kaigo och Gustav Lindgren. Ja, tack.